de risa. Mio. Ja, die Skahete Mio. Ja. Uhu. Just bin ich dran här. Ska vi lyfta dig lite grann? Vi ska lyfta dig lite grann för du ska resa. Möte en man som ska ta dig med. Du. Hallå. Mio. Kan vi gå lite? Kom. Kom, ska du tissa lite? Ja. Fin gutt. Jag sa det du gjorde. Det är flera som ska resa, ser du. Ja. Vad är spännande? Kom. Ja. Kom. Vad är det för snäll? Och så,